Så. Men nu, Jens, god morgon! God morgon på er? fin du är! Det är liksom oj, lite halvtvinn där med, med mustaschen. Jag förbereder en alternativ karriär som belgisk <laughs> privatdetektiv om det här går som skogen. Kanske, ja, ja. för då kanske man ser ut sådär. Men då, inspektor Clouseau, eller hur ska jag kalla dig då helt enkelt. Förra året hade du ju rätt vad det gäller ekonomipriset. Ja, och det vill jag gärna framhålla här nu. Vi behöver inte prata om hur många år jag haft fel faktiskt dessförinnan. <laughs> Men du, vilka är kandidaterna i år då? Ja, alltså, vi har ju, jag har ju lärt mig att det smarta är ju här att liksom ha ett gäng namn. Liksom, man får inte bara välja ett namn för då är man för små för det är väldigt många i världen av ekonomer som kan belönas. Men jag har plockat ut ett par stycken liksom, mm. där jag har försökt gradera med lite pengar. Och jag tänker att vi ska börja titta på lite lägre. Om vi ska sätta en krona här nu så har ja. jag dem ett namn här. Esther Duflo, kvinna, eh, ganska ung och det är nog förmodligen därför hon kommer att stupa på det här. Hon är för ung. Hon kommer förmodligen att få priset om ett par år, mm. men inte riktigt än. Forskat på hur man lindrar fattigdom i tredje världen, hur utbildning påverkar... Eh, att man får upp lönerna i tredje världenländer. Sånt där som liksom är ganska nyttigt på många sätt. Mm. Så att hon kommer förmodligen att få priset. Kanske inte i år, men det skulle kunna vara ett lite så här vågat val av jury. Ja. En lite bubblare där alltså. Ja, och, Kvinna, och, eftersom, ja, och med tanke på att eh, det är inte är så många kvinnor som juryn har valt. Det är bara en som har fått priset. Mm. Så tycker jag att vi kan kosta på oss och ha med igen. Det tycker jag också. Vi går upp en nivå också. Ja. Fem kronor tänkte jag vi skulle sätta på William Nordhaus. Mm. Juryn brukar ofta belöna någonting som ligger lite grann i tiden. Och William Nordhaus har forskat mycket på ekonomi och klimatförändringar. Hur man smartast driver klimatförändringar. Vad det här kommer att få för ekonomiska konsekvenser. Det vi ser i klimatet runt omkring oss nu. Väldigt aktiv i den amerikanska politiska debatten. Gett Trump sina fiskar varma, är väl en bra beskrivning. Jag tror att om juryn känner till så här med fingret i luften vad är i tiden just nu så skulle han mycket väl kunna vakna. Mm. Men sen har vi de smarta pengarna. Och det är ju tio kronor så har vi två namn här som jag tänkte vi skulle prata Och det är Robert Barrow och Paul Romer. De har varit med i förhandsspekulationerna i 15-20 års tid. Ja. Det är två stycken klassiska ekonomer som förmodligen är också i den här kategorin. De kommer att få det. Fråga dem om det är år eller nästa år. Men någon gång ska de vara här. Ja, <laughs> <ta> de <ekonomipriset. skratt> Lite grann så. Och vi kan ta och gå igenom. Robert Barrow är grundare av neoklassisk ekonomi brukar man prata om. Det är ett helt forskningsfält som kom på 70-talet basforskning som har fått stor betydelse. På Romer har forskat mycket på det här med teknikskiften, hur det påverkar tillväxtteori och sådana saker. Det är forskning som har använts under lång tid, fått stor betydelse. De ligger väldigt bra till. Hur politisk får man vara om man ska ha chans på det? Ekonomipriset? Alltså, det är en sak som är, Paul Romer är ju chefekron för Världsbanken just nu. Mm. Och det är en del personer som jag menar på att det skulle kunna ligga honom i fatet. Mm. Det är en lite politisk roll. Görin brukar vara lite allergisk att om det är för politiskt, det får gärna vara lite politiskt, mm. men blir det för mycket, ja men då kan det överskugga priset. Så att det, man är lite orolig just av det skälet tror jag. Mm. Men du, det här, hur tungt är det här priset då, och vad betyder de att vinna? Det är väldigt tungt. Ja. När jag var i USA och jobbade som äh, stringer där så märkte man att när man intervjuade ekonomer så var det... Också, jag hade hoppas det var någon helt annan från Stockholm som ringde den här gången. <laughs> så att Alla ekonomer är medvetna om det här priset. Ja. Det har prestige också eftersom det är väldigt många tunga namn som har vunnit. Och sen så är det ju ganska mycket pengar. Det gör ju saken. Hur mycket är det egentligen? Ja, det är väl ungefär 10 miljoner som ja. de brukar få dela, dela på pristagarna. Men om man blickar tillbaka lite då, uppmärksammade pristagare? Det har ju funnits ett helt gäng såna ja. Vi har ju ett par stycken, både liksom tunga namn men också nere rätt kontroversiella. Milton Friedman fick ju priset på 70-talet. Det var ju Ramaskri då han ansågs ha stöttat regimen i Chile. Där var det ju på den här politiseringen och folk mm. som protesterade i hög mot det. Sen så är det ju också många som är väldigt delaktiga i den politiska debatten. Paul Krugman som vann 2008 ja, är ju verkligen sån här som liksom är inne och liksom säger till politiker att ekonomiskt borde ni göra så här: ekonomiska inte kan så här folkbildare på många sätt. Mm. Sen så så är det ju så att det är ju, Om man ska generalisera... Elinor Ostrom är den enda kvinnan som har fått ekonomipriset. Om man ska generalisera så så är det ju så att... Vit man, 60-årsåldern, någon nån gång varit på universitetet i Chicago. Där har ni er vinnare. Vit gubbe i Chicago, det har vi vinnare. <laughs> men Jens, ja. vad betyder det för den som får ekonomipriset? Alltså det brukar ju vara lite grann en fjäder i hatten. Det är kanske inte är så mycket framgent utan snarare så är det liksom en belöning för att din forskning har visat sig stå tidens tand, liksom klara tidens tand väldigt väl. Ja. Men sen så är det ju liksom att det är mycket pengar, det är prestige och vi har inte stött på en amerikansk ekonom som liksom inte har drömt eller, Som inte har tänkt den här tanken att åka till Stockholm och få en medalj. Ja, det är klart. Men Jens, det är ju är det egentligen ett riktigt Nobelpris. Ja, Det, det är ju den här är frågan. Det, som, ja. allt, det, det är ju en del som brukar hävda att det här är en väldigt smart PR-kupp av ekonomerna ja. för att liksom kunna hänga med på det övriga priset. För det här var ju inte ett av de ursprungspriserna. Nej. Men det har funnits så pass länge nu. Så att det här är, är nog ganska väl etablerat får man nog ändå säga. Mm. Vilken tid vet vi. 11.45 är det det ska tjäna, Jens. Då kan man titta på TV4. Mm. Mm. Då gör vi det. Tusen tack, Jens. Vit gubbe från Chicago, där sätter vi på att hänga.